Jag kan inte ens förklara hur taggad jag är inför det här. Jag är så laddad som jag någonsin har varit. Och det här är i princip det största och mest häftiga som någonsin har hänt mig. Och jag ser verkligen fram emot den här upplevelsen. Ända sedan jag öppnade min mun när jag var ett år ungefär så har jag sjungit alla typer av språk, engelska, även fast jag inte hade någon aning om vad texterna handlade om. Och ända sedan dess så har jag varit beroende av musik. Jag kommer ladda inför Mello något enormt. Jag kommer göra det genom att ha jättekul med alla människor som är med här. Peppas av alla fans. Träna på låten framförallt. Och känna mig enormt redo och bara ha kul de där 3 minuterna när jag fått se. Min låt tillsammans med numret skulle jag förklara som Super Bowl. Det ska vara lika energifyllt och lika mycket glädje. Och jag hoppas att alla i publiken här med tv-sofforna kommer att behöva med i den feta festen.